Hade vi inte redan gjort det? Ja, men jag tänkte att... Är du så engagerad i alla patienter? Det är ju mitt arbete att hjälpa. Om jag nu har lyckats få dig på andra tankar så... Det är så svårt att vara ärlig mot sig själv. Är du det, Jörgen? Vad menar du? Det är inte så att du själv har funderat på att ta livet av det. Jag förstår inte vad du pratar om. Och jag tycker inte att du ska ligga och grubbla över det heller. Om några dagar är du hemma, tänk på det istället. Mm. Den här gången ska jag klara av det. Ja, det är jag säker på att du kommer att göra. Vad menar du? Vad är det du ska klara av? Jag var så säker på att...